Hej, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Den här gången är jag på skolan igen. Imorgon är lov. Ja, så är det. Härligt. Ja. Här är Kungsmålsskolan här. Precis. Ja, vi ska inte gå in. Nej, det får bli en annan vlogg. Ja, någon annan gång. Men jag vill bara visa hur det ser ut här ute. Lite. Ja. Det är bara Kungsmålsskolan här. Ja. Det är inte så mycket. Nej, så är det. Och sen ligger Teknikumskolan någonstans också. Ja. Så är det. Jag bara går på en liten promenad. Och här kan man gå upp här om man vill. Men då är jag inte på den här stenen. Men det gör man bara när man tar studenten. Jag säger ingenting till Albin. Han får inte veta det. Nej, så är det. Men det är inget sånt bra väder idag. Det är mulet. Igen. Ja. Det är inte bra mulet väder. Nej. Var ska vi gå någonstans nu då? Ska bara gå lite promenad. Ja. Härligt. Och så har vi, Albin har väl musik där inne nu. Men vi kan inte gå dit och knacka på. Nej. Så kan det vara. Ska vi gå in på Storkungsmål skolan? Nej. Behöver vi inte göra. Vi bara går här lite och tittar hur det ser ut i området. Ja, i området. Ja, så är det. Ja. Ja. Jag går i ettan på gymnasiet, snart tvåan. Och sen är det Anneviksläget. Ja, i augusti. Det ska bli så kul. Ja. Där kan man, där inne så kan man ha en peri, eller vad heter det, restaurang, nej jag menar någonting, kaffe, jag vet inte vad det hette, jag kommer inte på ordet just nu, men det kommer jag på någon annan gång. Ja, men här kan man gå in och musik och sånt, men vi ska inte göra det, nej, vi har redan haft musik en gång där inne, eller många gånger, så att vi behöver inte ens göra det, vi går inte dit än, men vi kan vara här en stund. Ja, eller så kan vi gå in och gå runt. Ja, men det blir nog inte lika skojigt då. Nej, men det beror på hur länge hon går. Nej, det får nog bli en ingång. Nej, det var nära vi gick in här nu. Men det ska vi inte göra. Nej, jag ska bara vänta lite. Nu så går vi tillbaka. Så vi inte kommer för sent till lektionen. Jag börjar väl snart igen. Och då är det naturkunskap som gäller. Och sen engelska, och sen är det svenska, och sen är det bara hem och ta ledigt. Ja, det ska bli kul. Ja, så är det. Här är det här huset som jag är vid just nu, det är Kungsmålsskolans. Och här är entrén. Ja, till Kungsmålsskolan, ni vet ju. Ja, så är det. Där kan man gå in, men det ska vi inte göra. Nej, det får vi göra en annan gång, en annan vlogg. Så får det bli. Ja. Då var det nog dags att avsluta då. Ja, så är det. Det är, tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, kommentera, gilla och ge mig tumme upp och kommentera som vi ser nästa video. Hej då.